Jag heter Mårten Sager och jag håller på med vetenskapsteori. Jag ska tala om den här rubriken. Och jag hörde ju att Sofia stod för helikopterperspektivet. Och så jag laddade ner en helikopter här lite snabbt. Det kanske var det som gjorde att presentationen inte funkade, vem vet. Men om du är helikoptern, vad är jag då? Då tror jag att jag är typ den här, fast förhoppningsvis med en bättre prognos än Starship. Därför att det här är liksom ovanför SKR. Det här är vetenskapsteori. Det här handlar om att försöka förstå vad är evidensbasering. Anledningen till att jag är inbjuden är bland annat att jag har forskat om det här i 15 år ungefär. Och bland annat gett ut den här boken som beskriver lite grann min metod. Att istället för att behandla evidensbasering som att det är solklart vad det är för någonting, så gör jag och mina kollegor, vi går ut i verksamheter och ser vad är det som faktiskt händer här. Och då ser man att det är väldigt många olika saker. Evidens. Hur många av er tycker om begreppet evidens? Upp med en hand. Ja, det är några stycken, ja, men inte alla. Tack. Det är bra att veta. Och för det är ju så att evidensbegreppet har blivit ganska vanligt och ganska mäktigt i vissa sammanhang. Och samtidigt så är det så att när vi gjorde de här studierna och när jag fortsatt undersöka saken, så är det så att det inte bara är att det finns olika uppfattningar om evidens, det finns också ibland ganska lite förståelse för vad det skulle kunna vara. Så att därför så startade jag och mina kollegor en masterutbildning i evidensbasering för 10 år sedan. Och är det så att man inte vill gå ett helt masterprogram, så kan man gå en fristående kurs och alla ges på distans. Så att det kan man gärna ansöka om på antagning.se. Ja, utgångspunkten för den här presentationen är ett antal publikationer och projekt. Ni kan titta vidare på min hemsida om ni vill se det. Men jag har varit inne på beroende och folkhälsofrågor, men också hela spektrat, vård, skola, omsorg, folkhälsa. Så att, men ja, gå in och titta om ni är nyfikna. Vart är vi på väg? Förutom att vi är på väg till lunch då. Jag är väldigt hedrad över att jag får den här spotten precis innan lunch. Det tyder på ett enormt förtroende för mig. Eller något annat. Vi är på väg i 2 etapper. Först, vad är evidensbasering? Superkort. Varför riktlinjer och rekommendationer? Och sen ska vi hitta en väg med 2 diken. Det är första etappen. Andra etappen, då ska vi titta på 4 vägvisare på hög höjd. Helikopterhöjd eller Starship-höjd. När vi går in i den här presentationen nu, så skulle jag vilja att ni försökte tänka att man kan ha liksom 2 bollar i luften samtidigt. Man kan ha 2 tankar i luften i huvudet utan att välja någon av bollarna. Det här är lite viktigt, för nu frågar jag så här, hur många tycker om evidens? Då var det liksom hälften som sträckte upp handen. De andra kanske hatar evidens. Liksom. Eller tycker att det är problematiskt. Och det är väldigt lätt hänt när man talar om evidensbasering. Därför att det har blivit ett lite så här omtalat och lite kontroversiellt begrepp i vissa sammanhang. Så kan det bli så att det så här, är han för eller emot? Och jag är Starship, så att jag är varken för eller emot. Jag är den som försöker se lite ovanifrån. Och hålla flera tankar i huvudet samtidigt. Evidensbasering kommer i 2 versioner. Det kommer i massvis av versioner, men just nu det kommer i 2 versioner. Den ena versionen kallas för critical appraisal. Det betyder kritisk granskning. Och det är en teknik för att lära, då när det begav sig på 80-talet, när det här ännu inte hade blivit ett begrepp utan bara fanns på McMaster-universitetet utanför Toronto. Då handlade det om att läkarstudenter skulle lära sig läsa litteraturen. Utifrån en problematik, man hade en patient. Okej, då söker jag litteraturen, jag läser artiklar, granskar dem och får reda på vad säger litteraturen om den här patienten. Man går alltså till primärstudier, man går till råvaror när man lagar sin mat själv. Den andra varianten, då riggar man på Foodora eller något annat.
Och det är till exempel SKR som har gjort ett kunskapsstöd, en vård- och insatsplan, en vård- och insatsprogram. Finns det någon från Socialstyrelsen här? Det gör det inte kanske? Nej, men Socialstyrelsen står också för sådana här saker. Det är lite mer färdigpackat. Och man märkte ganska snart att den här critical appraisal-modellen med grönsakerna där, den är för svår att genomföra. Men folk har inte tid i verksamheterna att gå och själva söka upp primärstudier, läsa och fundera och reflektera. Utan det som är möjligt, det är att förlita sig på kunskapsstöd av olika slag. Och det är svårt nog, som vi kommer att se. Därför så kommer jag att tala om den här hemgjorda, eller den här vad heter det, take away pizzan nu. Och hur vi ska hantera kunskapsstöd som riktlinjer och så vidare. En grundläggande poäng med att ta fram riktlinjer, kunskapsstöd och så vidare, som Sofia har berättat om bland annat, och som då Thomas, tack, också berättar om, det är att när en patient eller en ungdom, som inte nödvändigtvis är patient men som behöver hjälp, söker sig till en ungdomsmottagning eller en vårdcentral eller en Mini-Maria, så kan ibland bemötandet och kunskapen skifta väldigt mycket beroende på vem det är som möter den här personen. Så att, och det gäller inte bara i beroendefrågor eller så, utan det gäller om jag är hjärtsjuk och kommer till Sahlgrenska eller om jag kommer till en vårdcentral i Kiruna, så skiftar det beroende på vem man möter. Det vill säga att den individuella bedömningen, den spelar roll. Och ibland spelar den för mycket roll så att det blir ojämlikt. Och då kan man ta fram olika typer av formaliseringar. Och det är det begreppet som jag använder som forskare här inom vetenskapsteori. Och det innefattar till exempel riktlinjer, kunskapsstöd, systematiska översikter, alltså kunskapssammanställningar. Men det är liksom en gemensam term, det ligger ganska nära standarder, det är också en sån där term. Och tanken är att om vi formaliserar, vi ökar graden av formalisering, då minskar vi betydelsen av de här individuella bedömningarna. Och de som står för de här formaliseringarna, det kan vara vägregionen, det kan vara SBU, Socialstyrelsen, här borta har vi Sofias, SKR, deras logga. Och sen så matar man ner det här till verksamheterna och då minskar bedömningsmomentet ytterligare och så blir vården mer jämlik. Det är tanken. En väldigt bra tanke. Och den gör också, den här tanken, den yttrar sig på en mängd olika sätt. Det här är nationella riktlinjer, vård och depression. Här har vi en RMR som då är regional. Här har vi det här som vi redan varit inne på. Här ser man alla de här områdena som täcks in av VIPen som de säger som jobbar med den här. Här har vi från BUP en checklista som jag hittade. Som också är ett sånt här, en formalisering som ska se till att vi jobbar ungefär likadant. Depplyftet till exempel har min fru jobbat lite grann med i Halland. Och MI, det är också en sammanställning kan man säga av en viss forskningsinriktning som ska hjälpa som en manual. Det är också en formalisering, även om det inte riktigt är en riktlinje. Så metoder är också såna här formaliseringar. Och de här gör att vi inte behöver uppfinna hjulet på alla möjliga ställen, utan någon har uppfunnit ett jättebra hjul här på Öckerö. Låt oss sprida det så att alla får del av det här. Hur kan det här bli så kontroversiellt? Ni ser ju här, det är ju jättebra. Det är ju jättebra. Det är ju jättebra. Hur kan det bli kontroversiellt? Är det kontroversiellt för er? Är ni bra på att använda riktlinjer? Är de ett stöd för er? Eller känner ni att en riktlinje till, en policy till, hur är det för er? Jag skulle vilja att ni gick in i era mobiler och slog in menti.com i webbläsaren. Och så kommer ni till en ruta och där skriver ni in 44 55 15 82. DVET, vad är DVET för något? Det är för att
några jobbar med patienter, andra jobbar med ungdomar, vissa jobbar med elever. De vi är till för, DVETF. De vi är till för. Så det är den som vi ska försöka hjälpa. Mycket spännande. Det är generellt, hittills i alla fall, väldigt positivt till riktlinjer och rekommendationer. Men det är också några som tycker att det här är ganska störande. Det är störande i samverkan, är det någon som tycker här. I arbete med förändring av verksamheter. Så att det finns några, nu är det några här också, direkt i arbetet med DVETFen så kan det ställa till det. Men det här är en ganska, som kollektiv här, en ganska liksom, positiv skara. Som mer vill ha liksom, fler än vad man vill ha liksom, färre. Det här är ganska kul att göra i arbetsgrupper där folk tror att man tänker ungefär likadant. De som tycker det här är jättejobbigt med riktlinjer, de tror att alla tycker så här, medan de som är positiva, de tror att alla är positiva. Så det är lite bra att få kon på detta. Här var ni faktiskt relativt eniga tycker jag. Vi ska titta lite grann på det här med riktlinjer. Och då ska vi inleda med ett uttalande från Agnes Wold. Agnes Wold säger ju ganska mycket olika saker. Det här tycker jag hon har en väldigt viktig poäng med. Nämligen att när vi pratar om mediciner så är det självklart att vi ska undersöka biverkningar. Men sen finns det andra saker och ting som vi hoppas på väldigt mycket. Till exempel naturläkemedel. De ska ha jättebra effekt. Och inga biverkningar. Liksom. Ett örtte eller något sånt där. Det ska vara jättebra för magen men det har inga biverkningar. Då säger hon så här. Det är troligtvis fel. Om det här ska kunna ha en bra effekt. Då har den antagligen också biverkningar. För någonting som har effekt i något sammanhang kommer i fel sammanhang, i fel kropp, vid fel tidpunkt att ha en biverkan. Det hör liksom till det att ha en effekt, så att säga. Och jag tror att det ligger någonting i det. Och nu överför jag det till riktlinjer och rekommendationer. Alltså om vi tycker att riktlinjer och rekommendationer är viktiga. Om man jobbar jättemycket med det på statliga myndigheter eller organisationer som inte är statliga myndigheter. Då bör man kanske egentligen fundera på, vi tror mycket på detta, men i så fall så då kanske vi också behöver fundera på vilka biverkningar skulle det här kunna ha. Förstår ni tanken? Precis som att jag bara tog en bipacksedel som jag hittade på nätet här. Ingenting som jag själv har någon relation till. Jag bara tog något. Det fanns inte så många bipacksedlar att hitta faktiskt. Men den här hittade jag. Det här är ett exempel på bipacksedel där det står väldigt tydligt. Ta inte den här om du XYZ. Och du behöver konsultera en doktor eller någon annan kunnig person om du ska. Och på samma sätt så tror jag att med riktlinjer så skulle vi egentligen behöva en bipacksedel. Så att man inte bara... För det är klart att det är bra grejer i riktlinjer och rekommendationer. Men att fundera på hur ser sammanhanget ut här? Så jag vill nu under den här första etappen ge ett utkast på en bipacksedel för riktlinjer och rekommendationer. Och jag tror det finns det här är ett intressant område som väldigt få undersökt. Vi har lämnat in några forskningsansökningar för att få undersöka det här. Jag vet inte om vi får pengar för det. Men jag vill föreslå åtminstone 4 potentiella biverkningar. Den första biverkningen det är en egenskap i vissa riktlinjer som är evidensbaserade. Nämligen att ingen evidens blir lätt till ingen vägledning. Vad betyder det här? Jo. Inom evidensbasering så har man ställt upp kunskapskriterier. Där man tänker sig att ju högre upp vi kommer i den här pyramiden så får vi bättre och bättre kunskap. Och kunskap som är viktigare och viktigare att använda. Kunskap är lika med evidens är lika med intern validitet. Intern validitet är det man får när man minskar risken för systematiska fel här. Högst upp har vi systematiska översikter och randomiserade kontrollerade studier eller RCT:er. De är tänkta att de ska vara de bästa studierna. Då vet vi vad vi tror oss veta när vi har gjort en sån studie. Och sen är tanken att den här
goda kunskapen, evidensen, den ska kunna vägleda oss ut i verksamheterna. Här ser vi en verksamhet, någon som har problem, någon som hjälper ledningen här. Och ju högre upp vi kommer i pyramiden, desto viktigare blir kunskapen. Desto större och viktigare pil här. Det betyder att vi faktiskt går från det som är kriterierna för intern validitet eller stringens kan vi säga. Alltså vi vill komma högt upp i pyramiden. Det blir också det som ibland blir relevant ute i verksamheterna. Om man ska följa så att säga evidenslogiken här. Vad kan vi säga om detta? Jo, Maria Norberg Sjösvärd som var student på masterprogrammet. Hon ser ut så här, eller såg ut så då. Hon sitter och läser kurslitteraturen och pratar om detta med någon i närheten. Hon jobbar med hälsofrämjande vårdmiljöer. Ganska komplext område. Ett bra exempel om man själv jobbar inom ett ganska komplext område. Vilket samsjuklighet och så vidare är. Och då hittar hon en översikt på Cochrane. Cochrane är ett av de här ställena som gör formaliseringar och översikter och samlar ihop det. Som handlar just om hennes område. Och då såg hon något intressant som inte är ovanligt. Det var nämligen så att när hon tittade på hur de hade sammanställt studier, då hade de fokuserat på det översta i pyramiden. Det är inte så konstigt att man kan inte behandla all kunskap, utan man vill fokusera på den bästa kunskapen. Det betyder att man egentligen tappar bort den kunskap som finns lägre ner i pyramiden, för man tänker sig att den är sämre helt enkelt. Men risken är ju då att om det inte finns så mycket här, typ nästan ingenting inom det här området, för att det är så komplext, då blir vägledningen väldigt liten. Då blir den här stringensen som ska stödja relevansen, den försvinner nästan. Så med en viss evidenssyn, en viss kunskapssyn, så blir riktlinjer ibland av karaktären: nu har vi ett resultat, vi saknar evidens. Och det översätts ofta dessvärre till: nu ska ni sluta göra det här. Fast det betyder inte det, det betyder bara: vi vet inte. Tråkigt resultat. Ja, det var första möjliga biverkningen av evidensbaserade riktlinjer. Den andra kallar jag för kunskapsöverstyrning. Och den går tillbaka på ett begrepp som ni kanske har hört om. Hur många har hört om kunskapsstyrning? Några stycken, men inte lika många som evidens. Kunskapsstyrning, det är tanken att sådana som Sofia och andra på Socialstyrelsen, SBU och så vidare ska kunna ta fram kunskap. Sen ska det leda till implementering, påverka styrning, uppföljning. Sen ska det följas upp, utvärderas och så ska man sluta loopen och så med indikatorer till exempel. Och så ska man få reda på hur det här funkar. Det finns en ny bild också här. Det var 2012, det här är 2017 och framåt. Här är SKR längst ner, smakfullt, och så är patienten eller ungdomen längst upp. Och sen ska det gå uppåt och så ska det gå neråt. Och konkret så genomförs det här arbetet mycket med samordning från SKR, där man sammanställer en mängd olika såna här kunskapsstöd. Man har programområden, samverkansgrupper, man har arbetsgrupper som tar fram kunskapsstöd, och så får man fram till exempel såna här personcentrerade och sammanhållna vårdförlopp som sen ska matas ut. Kruxet är att det är ganska många sådana här kunskapsstöd för verksamheterna. Leading Healthcare har den här loggan. Det är en akademisk tankesmedja i Stockholm. De gjorde, och det här är många år sedan, så tittade de på ett landsting i Västmanland, det som heter Region Västmanland idag. Bara för att se hur många dokument finns det. Ja, men det fanns 3 strategier. Det fanns 20 policies. Det gäller att hålla koll på de här. Sen fanns det 264 riktlinjer och 281 handlingsplaner. Det här är förstås småpotatis mot vad det är idag. Jag vet inte om någon har koll på i VGR hur många sådana här det finns. Jag skulle tro att det är 10 eller 100 gånger så många. Eller 1000 gånger så många.
Och det skapar den här situationen som Leading Healthcare använder, den här bilden. Ni minns den här gympasalen. Man går in och idag ska vi spela volleyboll. Ja, då är det de här strecken. Idag ska vi spela innebandy. Ja, men det är de här strecken. Och så vidare. Men den vårdpersonal som de här har talat med beskriver det som att man går in på gymnastiksalen och det är volleyboll, det är innebandy och det är handboll och det är allting på en gång och man vet inte riktigt vilka streck det är som gäller. Så att man hamnar liksom här, för det gäller att akta sig för den här linjen och den här linjen och den här linjen. Och det här är liksom riktlinje, någon slags överstyrning. Det finns olika sätt att tolka det här fenomenet. Ett annat sätt är att tolka det som att man går in, ja, de här linjerna finns och de här linjerna finns, men man vet inte vilken som gäller. Så att man gör lite som man vill. Men det här skulle kunna vara en möjlig liksom, biverkan av kunskapsstyrningen. Som är, kom ihåg, försök hålla 2 bollar i luften samtidigt. Som är rätt tänkt och det finns väldigt mycket kunskap där. Och den här vippen som både Sofia och Thomas har hänvisat till är fantastisk att använda. Jag talar om en möjlig biverkan här. 2 bollar. Prokrustusbädden. Prokrustes var en smed i antikens mytologi. Och han lyckades ibland lura med folk in till sitt härberge. Och där placerade han dem i sin säng. Och för att de skulle få det riktigt bekvämt så såg han av benen på dem om de stack ut. Man vill ju inte ha ben som sticker ut utanför sängen. Så han var snäll och såg av dem. Om de inte riktigt nådde fram så att de var för små, då kunde han också dra ut dem i en version av den här myten då. Sedan dess kan man tala om Prokrustusbäddar. Prokrustusbäddar, det är den typen av regler och riktlinjer och stöd som så att säga bestämmer över oss. Om ni har liksom matat in föräldraförsäkring, man ska föräldrapeng så här i Försäkringskassan, då finns ett formulär som man ska fylla i. Och då gäller det att man jobbar på det sättet som de har tänkt sig. För annars är det så att man inte riktigt passar med formuläret. Eller om ni för journal så är det kanske samma sak ibland där. Men vad ska jag fylla i det här? Och om det inte passar in, då skärs det av. Det här är inte så jättekonstigt egentligen. Vi måste ha liksom standardiserade lösningar, generella lösningar. Även om vi har fått en sån här fråga från Katarina och Kristina om vad vi har för speciellt kostönskemål. Och så har ni liksom, och jag vill ha det här och det här och det här. Och ni anpassar efter det. Men ibland går ju inte det, utan då är det de här Prokrustusbäddarna. Och evidensen riskerar att skapa detta och riktlinjen riskerar att skapa detta. Och det behöver inte vara ett jättestort problem. Men om vi inte vaknar på det, om vi inte liksom tänker det här är en möjlig biverkan av ett stöd som säger gör så här eller patienten eller ungdomen ser ut så här, då kan det bli en biverkan. Och inte minst om det är så att vi bygger upp verksamheter utifrån evidensen och diagnoser. Det här är vården. Här har vi evidensen. Det finns inte så mycket mer evidens än så. Och så bygger vi verksamheter som är inriktade på till exempel ADHD eller autism eller ätstörning. Och det är ju jättebra för det finns ju patienter som verkligen stämmer in på detta. Men det finns också patienter som inte riktigt stämmer in på bara detta. De kanske ligger mittemellan här. De kanske borde höra till båda de här öarna. Man kan ha ADHD och ätstörning till exempel. Och då finns det en risk att med Prokrustusbäddarna så får vi vissa som verkligen passar in i den här sängen och får jättebra stöd. Medan andra får det mycket svårare i systemet. Liksom. Och jag tror att du var inne på det lite grann när du pratade om överföringen mellan olika åldrar till exempel i regionens vård. Ja. Tredje nackdelen eller biverkan. Ger det någon effekt överhuvudtaget? Vet vi ens det? Ja, men här finns det ju konstigt nog väldigt lite studier vad jag har kunnat hitta i alla fall. Där man har undersökt hur funkar den här riktlinjen? Vad ger det för biverkan? Vad ger det för effekter? Men det finns ett bra sätt med studier från några stycken som har tittat på men hur är det med effekterna av att göra insatser där man antingen börjar från, ni behöver inte läsa allt det här men det är bra att ha sen. Om man börjar med nya program, alltså man skapar någonting nytt. Om man gör en tillämpning av något som finns redan och en kontextuell
anpassning. Det vill säga man tar någonting som finns men man anpassar det till just vårt sammanhang. Jag visar det här. Här gör vi någonting nytt. Kanske med stöd av någon teori eller någon insats. Sådär, va? Vi inspirerar den. Här tar man något som finns, tillämpar, bam. Man kan lägga sig en riktlinje som tillämpas utan anpassning. Och sen har vi de här kontextuella anpassningarna där man har ett program och så anpassar man det. Och nu är frågan till er. Vad tror ni är bäst? Vad tror ni är bäst här? Det sista. Ja. Och då stödjer de här resultaten ganska väl. Ta ett tryck till här. Det vi ser här då, det är att effektstorleken är minst för där man bara tillämpar. Så det är ett argument mot att vara lite försiktig. För att vara försiktig med en ren tillämpning av en riktlinje eller en insats. Däremot kan man se att de nya här, de är snäppet bättre fast egentligen ungefär lika som de anpassade. Det är intressant. Sen beror det delvis på att nya, det är ju aldrig helt, eller väldigt sällan helt nytt. Utan det ligger ganska nära de här anpassningarna egentligen. Men intressanta resultat, va? Sen är ju alla här, de är ju liksom, de ger ju bra effekter. Men ska du verkligen ha bra så ska du ha de här anpassade. Så min poäng här i slutet av första etappen, det är att vi behöver vara vakna på de här effekterna. Jag har bara nämnt några, det finns flera. Troligen kan vi tolka reaktioner på riktlinjer som en slags effekter. Det här pratet. Någon som känner igen de här orden? Någon som känner till Jonna Bornemark? Ja, precis. Hon pratar mycket om detta. Phronesis, det är mycket pratar hon om. Tyst kunskap, bedömningar. Det här är ord som används för att säga, vänta lite nu här. Vi som professionella, vi behöver också få utrymme och utveckla den här intuitionen och så vidare. Och det har faktiskt också varit en reaktion på evidensbaserad medicin vid flera tillfällen. Redan 1996, det är 4 år efter man lanserade begreppet, så konstaterade man att det är klart, det räcker inte bara med evidensen. Man måste ha liksom ett omdömesgillt och samvetsgrant användande av detta i förhållande till en individuell patient. Och det har också integrerats i Socialstyrelsens modell för vad evidensbaserad praktik är. Där finns de här dvättfarna, personens situation, den professionella expertisen. Och så här tänker vi idag kring att de här delarna måste med. Liksom. Och jag tror att det är bra, men jag tror också även här att det finns en risk att om vi talar om tyst kunskap i alla fall, så är det en risk att det liksom stannar upp det hela. Jag vet inte om ni har tänkt på det, men det finns en risk att om vi nu liksom drar för långt åt andra hållet, från evidensen och standarden och formaliseringen till omdömet. Hur talar vi om det? Är det någonting, jag vet det här, jag kan det här. Kan vi tala om det? Eller är det så att tyst kunskap blir väldigt, väldigt tyst? Då får vi det som Jonna Bornemark talar om som igelkottar. Hon ägnar inte så mycket uppmärksamhet åt det. Men det finns igelkottar, säger hon. De där som bara säger som det är och inte sen förklarar. Och som håller undan alla försök till styrning, inspiration, påverkan. Nu har vi kommit fram till vägen med 2 diken. Och de 2 dikena är Procrustes-bädd. Det här att bara fokusera på den bästa evidensen, vilket gör att evidens inte blir någon vägledning alls. Gymnastikgolvet, kunskapsöverstyrningen. På andra sidan har vi tyst kunskap, igelkottar och vi lär inte av varandra. Det är möjliga diken. Men om vi nu ändå ska försöka hamna lite på vägen här. Klarar ni det? Jag vet att klockan är mycket. Men vi vill ju framför allt gå på vägen. Det är bra att veta vad diken är, men vi behöver också gå på vägen. Hur ser vägen ut? Ja, dels så har vi precis det som du var inne på här. Att faktiskt anpassa det som vi får till oss. Men jag vill ha mer. 4 vägvisare. Dels formaliseringar. Menar vi att det finns stöd för litteraturen. Formaliseringar behövs. Ställ dem inte emot bedömning. Utan inse att alla sorters såna här formaliseringar, de kan göra nytta. All bedömning kan göra nytta, men framför allt
när de får dansa med varandra. När man har en riktlinje som man faktiskt bearbetar, då kan det bli bra effekter. 2. De här bedömningarna som ska utvecklas, de växer inte i ensamhet, utan de växer i kollegier. Det vill säga, igelkotten gör sig inget besvär. Man utvecklar inte bra bedömningar om man håller sig ensam. Utan vi behöver den här fantastiska mänskliga förmågan att connecta med varandra. Och tittar man på tyst kunskap, så den mest intressanta tysta kunskapen i den forskning som jag tycker är bäst om detta, där är det här med att lära sig cykla och sådär. Det är inte så svårt egentligen idag att skapa maskiner som kan cykla, men däremot att skapa maskiner som kan improvisera i en ny situation. Det är mycket svårare. Sen får vi väl se vart AI tar oss. Om det är så unikt mänskligt eller inte. För att jobba i kollegier tillsammans för att utveckla bedömning och där de här formaliserarna finns med, så föreslår jag att man kombinerar evidensrörelsens fokus på evidens med förbättringsvetenskap. Förbättringsvetenskap är en tradition och en inriktning som har levt delvis separat från evidensrörelsen. Och lite synd, för man behöver verkligen kombinera de här två. Om vi nu har det här, så vet vi att det är ganska svårt egentligen i den här ekvationen att stödja VETFen och den professionella expertisen. Det som vi gör på evidensprogrammet är att vi säger nej, ni måste fråga i er verksamhet. Vad är ert problem? Ja, men i Halland, där har de gjort det här. Det har funkat jättebra. Okej, det verkar vara en bra metod. Men vad är ert problem här? Vad är det ni har för population? Vad är det ni har för utmaningar? Att börja ställa den frågan. Och för många av de som kommer till programmet så är det första gången de faktiskt satt sig ner och frågat. Vad är det för problem vi har här? Istället för att gå på den senaste flugan. Och när man väl har definierat problemet så ställer man enkla frågor. Vad vill vi åstadkomma? Sätta mål. Hur vet du att en förändring är en förbättring? Okej, då behöver vi kunna mäta det. Och vilka förändringar kan vi göra som leder till en förbättring? Okej, brainstorma och också ta in evidensen. Och så testar man det. Se vad som händer. Det här är ett suveränt sätt att ta vara på patienter, dvättfar och professionens expertis. Det som ofta händer dock, därför att vi har så svårt att hålla två tankar i huvudet samtidigt, det är att evidensen riskerar att försvinna när vi jobbar på det här sättet. Det är det vi ser när vi har testat det här. Den externa kunskapen. Så försök att inte tappa bort evidensen även om vi nu fokuserar på förbättringskunskapen här. Och här vill jag tipsa lite grann om en film som heter ungefär Vilken kunskap får med i social omsorg? Där vi förklarar på 7-8 minuter fynden från vårt senaste resultaten från vårt senaste projekt som handlar om precis kombinationen av de här två. Men det får ni göra hemma. Det sista är behovet av vidgad metodportfölj. Man kan kalla det här för låt inte det bästa bli det godas fiende. Ni minns Maria och hennes magisteruppsats som visade hur när man som ska mata ner en verksamhet här så fokuserar man på det översta. Och då blir det ibland ingen evidens alls. Jag föreslår att vi ska inte välta pyramiderna, men vi ska vrida på dem lite grann. Och så ska vi se till att vi faktiskt har kunskap om alla möjliga sorters studier och studiedesigns. Även det som jag är ganska bra på, det här med etnografi och förbättringsarbete som jag nämnde nu. Alltså sådana mätningar som får lite sämre intern validitet, som inte är högsta evidens. Låt inte det bästa, det vill säga detta, bli fiende till den kunskapen vi skulle kunna få tag på. Och så utgår vi från det. Vi förstår vad är fördelar och nackdelar här och så använder vi det i verksamheterna. Och det här är inte bara liksom en vision, utan det är sånt som faktiskt liksom händer ute i verksamheterna när vi ser att man kan ha den här breda metodkompetensen. Men det är svårt. För ofta är vi skolade in i en viss, men jag är kvallare, då kan jag bara det. Eller men jag är kvantare, då kan jag bara det. Jag ser ju att utbildningarna i Sverige lider av den här liksom metodologiska enögdheten kan man säga. Och att det är svårt därför att ta in olika typer av kunskaper. Och det är faktiskt ett problem att ibland så kan man inom det här området ha svårt att förstå randomiserade kontrollerade studier och så vidare. Men också förstås
att man inte använder sig av de här lite enklare mätningarna. Där var hon igen. Ja, det var 4 vägvisare. Och bara för att sammanfatta. Dikena de tar vi bort lite grann här och så sammanfattar vi. För att få in saker och ting så behöver vi inse att formaliseringar och bedömningar dansar ganska bra. Försöka hitta svänget. Vi behöver evidensen, kunskapsstyrningen, koppla ihop omdömet som vi har tillsammans. Gärna med hjälp av förbättringsvetenskap. Hur många har jobbat med förbättringsvetenskap? Intressant. Och vända på pyramiden. Jag fattar att jag är på någon slags Starship-nivå. Det här är sista sliden. Jag förstår att det här är liksom, ja, ni har kanske personalbrist och det finns mycket saker i en verksamhet som gör att alla de här sakerna kanske inte alls är realistiska. Fine. Men det är bra att ha ett mål, liksom. Att veta om hur skulle jag kunna tänka kring de här sakerna. Stort tack!